Inte ens under finanskrisen 2008 har det legat så många lägenheter ute till försäljning som det gör nu. Och bostadsplattformar som Booli förutspår att det kommer bli ännu fler under året. Samtidigt så säljs det betydligt mycket sämre jämfört med förra året. Närmare bestämt 22% färre lägenheter under första halvåret i år jämfört med 2022. Och siffrorna är fortfarande tvåsiffrigt minus för de senaste månaderna också. Fastighetsmarknaden har onekligen ont i magen. Det kommer in mer än det kommer ut. Kommer vi hitta någon form av lavemang innan det är för sent? All my sisters and I have read it or are reading it and we like to... Tjenare gänget, Felix här. Dags att ta reda på om det är läge att kliva in på bostadsmarknaden och göra ett riktigt kap. Eller om man redan äger en bostad och går i säljtankarna. Är det liksom dags att ta tag i saker nu innan priserna trycks ner ytterligare? Kommer de tryckas ner ytterligare? Mycket smaskigt att gå igenom idag och min förhoppning är att ni ska komma betydligt mycket mer pålästa ut ur det här avsnittet än vad ni kom in. Så lämna gärna en tumme och en kommentar där nere så ser vi till att överlista fastighetsmarknaden tillsammans. Mäklarnas generella bild är att 2024 kommer bli ett bättre år med förhoppningen om fler försäljningar. Det är givetvis inget konstigt eftersom det är så de tjänar pengar. Och det är klart, så hoppas vi väl alla att det blir. För det är ju riktigt fint när köpare och säljare kan mötas och det är en tydlig balans på marknaden. Riksbankens ränteprognos är dock att räntan kommer ligga högre än vad den gör nu hela vägen fram till 2026. Och en spontan tanke där är ju att priserna då förmodligen måste ner betydligt mycket mer för att försäljningarna ska börja lossna igen. Men innan vi drar några förhastade slutsatser eller går igenom olika teorier om framtiden så behöver vi snabbt. Freudiansk felsägning. Så behöver vi titta på vad det är för olika faktorer som styr prissättningen på bostadsmarknaden. Och det första och mest klassiska är utbud och efterfrågan. Det här är den mest grundläggande ekonomiska principen som påverkar egentligen allt som köps och säljs, eller priserna på allt som köps och säljs. Och däribland självklart även fastigheter. Om det finns en hög efterfrågan på till exempel bostäder och ett lågt utbud, då är det rimligt att tänka att priserna förmodligen stiger eftersom fler köpare krigar om samma objekt. Easy equation. Det andra är en generella ekonomiska tillväxten. Växer samhället på det ekonomiska planet så leder det till högre snittinkomster och som en bieffekt av det ökad efterfrågan på bostäder på många ställen. Det tredje, räntor och finansieringskostnader. Låga räntor kan göra det mer överkomligt för människor att låna mer pengar till saker som fastighetsköp, vilket då naturligt liksom också ökar efterfrågan och således även priserna. Sen så har vi arbetsmarknaden. Om ett område eller en stad har väldigt hög sysselsättningsgrad, alltså många jobbtillfällen, så lockar det såklart till sig fler potentiella bostadsköpare, vilket också kan trycka upp priserna. Tänk typ Wall Street på Manhattan. Sjukt välbetalande jobb. Folk mördar liksom för att få möjligheten att vara där, vilket är sjukt. We don't create shit. We don't build anything. Priserna. Om arbetsmarknaden försämras och arbetslöshetsgraden börjar stiga samtidigt som räntan höjs, no bueno. Det här är såklart också direkt kopplat till befolkningstillväxt. Ju fler människor som dras till ett specifikt område, desto högre efterfrågan får man räkna med. Location, location, location som man säger. Speciellt om bostadsbyggandet inte hänger med, vilket det inte gör. Det byggs sjukt lite, men det tar vi mer om ett par minuter. Sen så kommer reglerna som också påverkar priserna. Hur mycket måste man amortera till exempel? Hur mycket kan man låna i förhållande till sin årsinkomst? Vi har den globala konjunkturscykeln, eller konjunkturscykeln som jag brukar säga. Och geopolitiska saker som kan påverka investeringsströmmar på olika sätt och definitivt även efterfrågan. Och sist men inte minst så har vi den kända marknadspsykologin. Det är liksom den generella uppfattningen om vart i hela fridens namn priserna är på väg någonstans. För om marknaden tror att det blir ljusare framöver så kan det liksom mycket väl öka priserna och liksom självförtroendet på marknaden. Tror man på sämre tider framöver, förmodligen motsatt effekt. Så vad tror man egentligen? Håll i nu och låt oss fortsätta där vi började detta soon to be rätt dramatiska avsnitt, för väldigt många bostäder förblir osålda. Samtidigt som det kommer ut fler och fler objekt på marknaden. Under juni så visades 24 081 lägenheter till salu på Booli. Det här är 7% fler än juni 2022, som i sin tur hade en högre siffra än 2021. Det är ett stort utbud. Tar vi en exempel månad som februari i år så ökade antalet bostäder på marknaden med 65%. Och allt det här alltså samtidigt som antalet sålda bostäder fortfarande sjunker. Hence förstoppningsparallellen i början på avsnittet. Genomsnittet för en lägenhet som ligger sökbar på Booli är 36 dagar. 12 dagar längre än juni 2022. Och ungefär dubbelt så lång tid som snittet 2021. Det här betyder alltså inte att en bostad säljs på en månad, utan att den tas bort på plattformen på ett eller annat sätt. Eller av en eller annan okänd anledning. För som ni kanske kan gissa så har försäljningsomsättningen på bostäder hamnat på sin lägsta nivå för bostäder
bostadsrätter någonsin, sett i den perioden som data finns tillgänglig för. Min gissning är någonstans 6000 år före Kristus. Allt fler bostäder läggs också ut som kommande eller snart till salu. Trendande taktik. Det här var mer ett säljtrick först när marknaden var som hetast under pandemin, men fungerar på ett helt annat sätt nu när marknaden svalnat av. Underdrift stelnat. Nu slipper ju säljarna visa när de tvingas sänka priset för att ingen vill ha bostaden, samtidigt som man fortfarande har chans att få napp på de här riktigt fina objekten. För sånt säljs tar man fan alltid. Det riktigt lyxiga segmentet lever liksom i många fall i sin egen bubbla. Så, man förutspår alltså att det kommer komma ut många fler bostäder till försäljning under hösten. Detta samtidigt som Riksbankens prognos är att räntorna ska fortsätta upp, vilket då ytterligare skulle kunna sätta press på hushållen. Och det är inte direkt så att lönerna har stigit för att liksom kompensera. Så vart är rimligt att tänka att fastighetspriserna kommer ta vägen någonstans utifrån det vi gått igenom idag. Först och främst, kom ihåg att saker som Riksbankens ränteprognos är exakt just det, en prognos. Det är ju inte säkert att de kommer fortsätta höja räntan. Ibland räcker den psykologiska effekten av att säga att man ska höja räntan gott och väl för att dämpa inflationen, som alltså är den huvudsakliga fienden här fortfarande. Min gissning är att priserna som tryckts ner lite lätt nu under juli mycket väl skulle kunna fortsätta ner under de kommande månaderna. Kanske en liten bump upp i augusti då Sverige är som vackrast, men det känns nästan irrelevant att stirra sig blind på prisstatistiken, för det är så få objekt som faktiskt säljs. Jag har lite svårt att tänka mig att de här riktiga tvångsförsäljningarna för att folk inte klarar av att betala sina boendekostnader har tagit fart på riktigt än. Runt 50% av alla bostadslånare sitter på räntor som är bundna från ett år och uppåt, och säg att man köpte sin bostad när allting blomstrade 2020 eller 2021. Då bör vi liksom inte fått in all statistik från hushåll vars bundna lån löpt ut och vars boendekostnader liksom 3-4-dubblats. Och det här är definitivt en av huvudanledningarna till varför statistikavdelningen på Felix Nordqvist HQ är ganska försiktigt optimistiska till framtiden, så att säga. Också rätt kritiska till det som Mäklarsamfundet har kommit fram till. För där tror man på oförändrade priser och högre sannolikhet för stigande än sjunkande priser för resten av året. Men det vore väl fantastiskt. Festligt om allt inflationsdrama skulle hinna ta slut innan det eventuellt blir riktigt kärvt för hushållen. I hope so. Okay. Det är fan rätt skönt att vara skeptiker ibland. Då blir man ofta positivt överraskad. Men skulle allt det här få mig att avvakta med att typ köpa en bostad jag själv skulle kunna tänka mig att bo i och vilja ha? Absolut inte. Det är väldigt sällan det inte är en god affär om man nu tänker sig om i sin bostad och investera i till exempel en lägenhet som man tänkt bo i 5 år eller mer. I alla fall i kommuner som inte håller på att dö ut helt. Och man får inte glömma att priserna faktiskt har gått ner också. Att man på många ställen kan hitta bostäder vars kvadratmeterpris ligger på för pandemiansk nivåer. Vilket såklart också kan användas som ett argument för att the bottom is nådd, men vi avslutar med någonting positivt. För priserna alltså. För det faktum att bostadsbyggandet sjunkit så in i Borås på sistone är knappast någonting positivt för folk som behöver tak över huvudet i en växande befolkning. Men som vi pratar om i inledningen idag, ett lägre utbud leder ofta till högre priser. Låt mig veta vad ni tycker och ha det bäst. Ciao!